Får han inte lura fram dig? Och så nära sadeln igen. Ännu närmare. Bra. Utmärkt. Kanonbra. När du kommer till M, Ida, så vänder du snett igenom. Och så försöker du sitta om på rätt ben i diagonalen. Och när du sitter om så provar du lite på honom. Sitter du ner och så sitter de på rätt ben. En gång till. Bra. Perfekt. Han får inte lura fram dig, men han travar väldigt fint och du sitter väldigt fint där. Bra, Ida. Vänder snett igenom igen. B till H. Oj, rid ett varv till, för annars så kommer det bli en väldigt snäv sväng där. Så att ni kan rida förbi E och så lite mer mot den orangea skylten. Bra, Ida. Bra att du känner att han nästan stannar där, så du faktiskt måste trycka till med skänken. Och så passerar du E. Förbereder vägen att vända snett igenom B till H. Bra att du ser. Jättefint. Och så sitter de mitt på diagonalen här. Bra. Ut i hörnet. Sitter de igen. Bra. Där kan du prova lite och så nära sadeln. Så får han inte få dig att luta dig framåt. Perfekt. Vänder snett igenom igen. Bra. Kontroll. Prova lite. Nära sadeln. Bra. Sitt om. En gång till. Så behöver inte sitta ner så länge, men det var på rätt ben nu, så det var jättebra.